Hej och välkomna till Standby till Christian och Glenn. Idag hade vi tänkt att presentera våran L56, ett tvåfärgat varningsljus. Vad kan vi säga om den då, Christian? Ja, den här lampan går ju att använda som två olika ljus. Alltså istället för att installera två lampor, till exempel en blå och en gul lampa, så gör man det med en. För här har vi nämligen den blåa och gula färgen i ett. Och bägge har ju klass 2-godkännande. Mm. Nu kan det vara fler färger än blå och gul. Vi kan ha blå, blå, gul, gul, vit, vit. Ja, om man vill använda det som arbetsljus eller arbetsstrålkastare så är ju vita ljuset alldeles utmärkt. Nämnde vi att den är konstruerad och ritad utav oss här på Standby? Det kan vara bra att påpeka. Ja, och för de som har sett våran andra modell, L52an. Lilla syster. Precis kan man kalla den. Mm. De bygger ju på samma slimmare design. Enkel att montera, endast två skruvar. Nästan enklare att köpa. Mm. Men den är som sagt designad här i Sverige och enkel att installera. Så är det. Bland annat har vi en feature där vi lackerar plasten på själva linsen här så att det ska motstå UV-strålning och mekanisk slitage och så vidare. Så att det är en tålig lampa. Ja, precis. Det ska ju klara allt grus och salt som finns på våra svenska vägar under vintertid framförallt. Mm. Och totalt hur många dioder har vi den här? Vi har 16 stycken jättekraftfulla dioder och ja, med dem kan man dela upp då. 8 plus 8 så har man två olika färger och således mindre montage. Och naturligtvis e-godkänd, klass 1 och klass 2. Där har vi det. EMC-godkänd också, allt som kräver i bildstandarden. Så är det. Men vill man ha mer information då finns det ju att hämta på vår hemsida och det är ju då standby.eu. Eller så slår ni en signal så svarar vi. Vi lovar. Ja, det går alldeles utmärkt.